Idag inleddes rättegången mot en 34-årig man som i slutet av maj i år helt oprovocerat knuffade ner en 23-årig man framför ett tunnelbanetåg på T-centralen i Stockholm. 23-åringen överlevde händelsen men fick svåra skador, bland annat en fraktur i skallbenet, en punkterad lunga och svåra skador i ena foten. Under lång tid vårdades han på sjukhus nedsövd för sina skador och det är oklart om han kommer kunna återhämta sig helt. Det är alldeles för tidigt att säga, det berättar han om där inne också, det vet man inte. Men förhoppningen är att de blir det och han kämpar för att bli helt återställd. Under rättegångsdagen har bland annat åklagaren presenterat sin bevisning. Och när övervakningsfilmen som fångade händelsen visades i rättssalen så skrek flera åhörare till. Men motivet bakom brottet är fortfarande en gåta. Under rättegången så vägrade 34-åringen konsekvent att svara på några frågor om händelsen. Så än så länge har 23-åringen och hans anhöriga inte fått någon förklaring alls till det inträffade. De ville ju veta varför. Det var, jag frågade dem där inne om de ville veta det och då sa de ja. Men de har fortfarande inte fått något svar. Jag tror inte att de kommer få det.